Ja, det blir nog att hjälpa på här nu. Arvikas fastighet bygger. Bygger som sagt i Fabriksgatan. Arvika. Det är ett stort projekt där. Alltså. Det är ingen liten projekt det här nu. Jag vet inte hur många lägger det, men det är ganska många. Det är snart färdigt, tänker jag. Det kan inte vara lång tid kvar här nu. Det går på sista vers här. Det blir fint det här. Fantastiskt. Fint. Det kan man se. Det blir imponerande. Det är inte så mycket trafik heller här kanske. Så det går väl bra. Det är så barn och sånt. Barnvänlig. Det är så mycket att bli to komplexa. Så det är lite stort, ja. Det kanske för studenter här kanske är lite mindre. Det är för de som har dåligt med pengar. Det är den 20 april 2015. Arvika City. Arvika Fastighets. Gratis.